haft ett seminarium nu om hushållens skuldsättning. Är ni oroliga? Är du orolig, Claes Eklund? Man kanske borde vara det, därför att historiskt så har ju hög skuldsättning nästan alltid lett till krascher. Men jag tycker att den här gången finns det en del, kan vi säga, hängslen och livremmar som gör att jag inte är lika orolig som kanske förut. Sveriges ekonomi är stark, staten har väldigt starka finanser, hushållen har balansräkning, både reala och finansiella tillgångar, räntorna är extremt låga. Så att det känns inte faktiskt som det här är något akut problem för Sverige som nation. Däremot enskilda hushåll naturligtvis kan få problem. Mm. Vad säger du, Erika Eliasson från Lendify? Jag tycker det känns väldigt betryggande att höra på dig, Claes, att du säger så. Vad vi ser, det är ju att det finns ett ökat behov av att låna, du säger, lån utan säkerhet från grupper som har en god kreditvärdighet och lånar till att renovera sitt hus och så vidare. Men som vänder sig till blankolånemarknaden istället för till vanliga traditionella banker. Och i och med mångt och mycket på grund av de ökade amorteringskraven. Och den typen av grupper är väldigt viktiga, att de inte hamnar i allt för dyra lån från mindre bra aktörer. Att det finns en väldigt effektiv marknad för de som inte sitter, effektiv lånemarknad för de som inte sitter på de stora tillgångarna. Mm. För sitter du på stora tillgångar, ja, då har du haft ökade tillgångspriser, samtidigt så har du tillgång till billigt kapital. Och är du utanför den marknaden så blir det väldigt dyrt. Och den marknaden är väldigt viktig, att den effektiviseras och att den är bra och schysst och rättvis. Mm. Är den det idag? Ja, som man säger, att av den totala blankolånemarknaden på ungefär 230 miljarder, så storbankerna står för ungefär 65% av den. Men genomsnittsräntan på blankolånemarknaden ligger på runt 11%. Och kreditförlusterna genomsnitt ungefär 1,5%. Det vill säga att den räntan är så extremt mycket högre än vad bolånekunderna behöver betala. Den är egentligen inte riktigt, alltså, den behöver inte vara så stor. Så där behövs det ju. Det behövs det effektiviseras, så att det blir lite mer schysst och bra att låna för de som inte har de här stora tillgångarna att belåna. Delar du den bilden? Ja, jag kan inte siffra lika bra naturligtvis som du som är inne i det här på ett annat sätt. Men det är klart att det finns skillnader. Både bankerna och Finansinspektionen och Riksbanken anser ju av historiska skäl att bolån är nästan det tryggaste som finns. Det är ju det som hushållen liksom håller allra hårdast i. Och därför är det inte så konstigt att räntorna är lägre på den punkten än just den här typen av blankolån eller korta konsumtionslån. Och dessutom har det varit så att både banken och Finansinspektionen har försökt trycka bort en del av det här från storbankerna, därför att de är liksom rädda för systemrisker. Och nu har vi inte så mycket sånt. Men en bieffekt har blivit precis det här, att ett antal hushåll som egentligen hade kanske kunnat få billigare lån har hamnat vid sidan av och tvingats ta dyra lån. Men det finns ju också en missuppfattning att de nya aktörerna jobbar med de som inte får lån hos bankerna. Så att jag ska säga att det är lite omotiverat höga räntor på blankolån förhållande till den risk som faktiskt ligger i det. För i Sverige så har vi en infrastruktur med först och främst en kultur om att återbetala våra lån. Men samtidigt också har vi mycket information genom UC och andra kreditupplysningsbyråer. Vi har genomskinligt den som lånar pengar. Ja, men det är väldigt, kreditförlusterna är ju väldigt, väldigt låga även under 90-talskrisen. Så lågt. Även om man lånar utan säkerhet, för hus är ändå en säkerhet. Så även om man tar blankolån utan så säkerhet. Så är det ju säkert, absolut. Ja. Mm. Men jag håller med. Men det är ändå så att det finns en skillnad. Här har du ändå ett antal hushåll som har en högre personlig risk, så att säga. Mm. Och som har svårt i några fall att klara de här amorteringarna eller icke-amorteringarna och lånen. Men den stora frågan när man säger att vi har stora risker i ekonomin brukar ju ändå handla om bulken av lån, bostadslånen. Vad händer om priserna går ner och räntorna går upp? Och det är klart, då blir det problem. Men min poäng tidigare, det var att jag ser inte riktigt de riskerna som särskilt stora idag. Jag har väldigt svårt att se vad som skulle kunna driva upp inflation och räntor snabbt i det här läget. Och jag tror att de flesta hushåll, bland annat på grund av bankernas kvar att leva på kalkyler, har rätt reella buffertar idag. Och i den meningen så är det inte här en sorts systemrisk som kan utlösa den typ av kris som det verkar som Finansinspektionen och Riksbanken är rädda för. Delar du bilden? Men av den totala lånestocken så ungefär 18% är konsumentkrediter, konsumentkrediter. Men de står för ungefär 60% av hushållens betalningar.
Vilket gör att det är ju en stor lånebetalning, vilket är en stor kostnad i sig. Så att även om det är en liten andel av den totala lånestocken så är kostnaden för de lånen höga. Och där tycker vi att kreditbedömningen är ju key, att jag är en god kvar att leva på kalkyl, men även fånga med andra typer av beteenden som man kanske inte alltid ser i en traditionell kreditbedömning. Och där har ju ni och effektivisera. Exakt. Så att det, så att jag tror att där finns det, det finns ett ökat behov för andra typer av aktörer på blanklånemarknaden. Tack så mycket.